fanns inte så små skollekar. När de gjorde exercis på kaserngården, var höger om, vänster om och allting då. Ja, han följde för mest av att han kunde, men han blev uppkallad sen till befälet på expeditionen och sa jag, varför vänder inte ni er som de andra här när ni gör exercisen? Ja, ge vän mig för er som de har, men här syns på nytt i dessa brockor. Svar på tal. Han var till skräddaren en gång och beställde byxor och de var alldeles för stora och sa ja, de var för bra, men jag glömde att jag talade om att jag skulle vara ensam till det. Han fick en åkomma åt bakre regionen, alltså han fick gå på lasaretten i Falun. Jag ska ta några plåtar och sa han, du ska ju ta många plåtar, så jag har stor fläkt. Sen han låg där i sitt sjukbädd och då kom sjuksystern med han har fått brev. Han har många bröder. Han har fått brev från brosyn. Det visste en sköterska. Läste på baks avsändare. Riksdagsmannen Anders Olsson. Vad mycket ni på det. Men får man brev från en riksdagsman? Ja, hej bror, men ja, så har han en bror som är så högt uppsatt. Jag har för länge sedan med högar ändå. Ja, vad gör han då? Han är sotar.